Hej, Lisa Lanza, juriststudent på Handelshögskolan i Göteborg. Och här kommer tre skäl som gör mig till en väldigt ekonomisk student. Det första är att jag som student har möjligheten att gå och handla mat till morgonen. Och detta är någonting jag också gör för att jag har märkt det då som butiker rensar ut mat som börjar närma sig bästföredatum. Detta gör att jag kan köpa mat för halva priset, vilket är superbilligt och superbra. Det andra skälet, det är att jag alltid kollar på Blocket när jag behöver nya grejer. För jag har märkt att man kan köpa hitta grejer till under halva priset, vilket är superbra. Och framförallt grejer från IKEA, då slipper jag dessutom montera grejerna. Så där sparar jag till och med tid också. Och det tredje skälet är att jag har ett stort aktieintresse. Därför ser jag alltid till att fundera en extra gång innan jag konsumerar saker. För att istället kanske kunna lägga de pengarna på aktier. Och sist men inte minst så ser jag såklart till att kolla rabattkalas.se. För att inte missa någon extra rabatt. Det var det. Tack för mig. Hej.